Está Jenny har suttit lapptäcke. Nej, lapptäcke. Jag kan inte ens läsa min egen. Hon påstår att 2/9 av lapptäcket är grön. Förklara varför hon har fel. Hur stor andel av täcket är grönt? Hur stor andel av täcket är blått? Ska jag titta först med grönt då? Vi ska berätta varför hon har fel. Vi skulle göra så här då. Och sen gör så. Så har jag den här är lika stor som alla andra. Och den där också. Okej. Så har vi 1, 2, 3. Det är ju 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3/10. Ska vi titta en gång till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3/10 istället. Än att det är 2/9. Och det här är 7 naturligtvis. 10. Resten är ju 7. Så man måste titta på hur det ska vara lika stora allihopa. Den här gröna är ju större än de blåa bitarna om man säger så. Så man måste göra att det blir de två halvor blir en hel. Eller en del om man säger så.